Hallå där, tjoleo, jäklar, jag hade precis tänkt att säga, gud, du står uppe i luften på ett block, för du stod bredvid ena stortån. Då spelar jag in videon själv idag då, så att då drar vi här. Idag så kastar alla mobs TNT på oss, inklusive fiskar, kossorna här borta kastar TNT, så det är bara att överleva. Det är bara ja. Kötta fjutt, allt vad vi kan. Tänker att jag gör nog lite, typ ett svärd eller något sånt där så jag kan få mat. Ja! Fast å andra sidan vågar man gå fram till djuren. Ja, alltså, de kastar ju TNT, men du borde kunna döda dem och sen bara kuta därifrån. Om du har typ ett träsvärd, stensvärd menar jag, som är ganska starkt. Eller typ, du kan ju one-shotta kossor med en stenyxa. Det kan man göra. Så jag tror jag tar och försöker fixa sten så fort jag kan egentligen. Ja. Vi ser, nu har du Stone Age där. Hittade du, ja. Du grävde ner eller? Ja, det var bara två block ner. Jaha, okej. Det var inte så långt. Gräver lite också. Här, titta. Precis! Nu kastar de på dig. Nej, jag tror inte det. Det är någon som är nära då i så fall. För det här är jävligt farligt. Det här tycker jag inte om. Jag tror jag tar jättemycket sten och sen ska jag typ gå one-shotta lite koster, tror jag. Nu är det inte någonstans. Du, jag vågar inte gå upp till ytan. Det här är skitfarligt. Det är kossor som kastar efter dig, är det? Ja, för de är ju väldigt nära. Ja. Så låter de. Ja, faktiskt. Jag hittar järn. Jaså? Ja, det är ju skitbra. Ska nog göra en järnyxa istället så kan man shotta lite bättre, tror jag. Ah! Damn, vad det låter! Jag har det ganska bra i mitt lilla hål här. Jag fick ihjäl en ko. För de spränger sig själva också. Japp. Yep. Men det löser sig det här, ser du. Alltså, det här är helt sjukt. Jag trodde de skulle kasta en var, men de står ju bara mörsar hela tiden. Du tror så mycket, du. Ja, jag trodde fel. Ja! Jag ska bara smälta lite här då. Pop, pop, så. På natten måste det bli jobbigt när det kommer hostile mobs, för det blir så jäkla mycket. Mm. Jag vågar inte gå upp i mitt hål, jag tycker det är skitläskigt. Ja, men nu är allting dött, för allting har sprängt sig själva här. Ja! Ja, men då så. Så det är lugnt nu. Jag rekommenderar att inte hoppa ner i vatten, i någon å. Eller gå nära en å ens, för att det finns squids och fiskar där. Det är vatten här, jag ska kolla. Jag skulle vilja ha en mod som har någon sån här proximity voice chat. Visst vore det där kul? Det vore skitroligt. Kunde jag stå här och skrika i hålet? Ja, men det tror jag inte är jättesvårt att fixa faktiskt. Nej, det vet jag att det finns någonstans på internet. Ja, jag vill Hermitcraft använder ju det. Aha! Så, nu är uppe vid ytan. Där var du, hej! Åh, jävlar vilka fina hål det var här. Ja, de har sprängt rejält här. Oja. Det har de. Så, vad är nästa steg nu då? Ja. Men, alltså, jag vill ju se fiskar kasta TNT. Ja, men då drar vi hit. Det låter ganska kul faktiskt. Ja, det kan man tycka till en början. Tills man, alltså, tanken är rolig. Ja. Men det är inte så kul när det händer en själv. Nej, här var det ingenting. Det var lite dåligt med fyrar här faktiskt. Oj. Det är någonting som kastar här. Alltså, grejer under marken kan ju också kasta upp på oss. För de vet ju att vi är nära, men... Ja, precis. Här är ju en å i alla fall. Det är får här. Och jag är så sugen på att döda får. Här är squids. Där kom det upp lite TNT. Fint. Helskott av de kastar. Det var så jävla mycket TNT. Jag måste få ihjäl ett får i alla fall. Nej. Jag tror de spränger upp min... Det gjorde de. Nej! Den ligger kvar nu! Nej, det var en sten. Nej, det var en ull! Ja, jag har också en ull. White wool har jag nu. Nu kastas den i vattnet där bakom dig. Det är Och bläckfisk. Ja. De når inte ens hit. Jävla super. Nej, men vad är det här uppe nu då? Jag försökte döda ett får. Jag fick faktiskt en fårkött. Ja, men fårkött till och med. Ja, där borta en häst. Ja, men vi går till hästen. Det blir kul. Ja. Vad kul det hade varit om man kunde tämja den och rida på den och den bara kastade TNT hela tiden. Ja, jo. På dig själv. Ja. Alltså, du spränger dig själv, hästen. Här har du dina laxar. Åh, laxar! Alltså, det är så här, hoppar upp två TNT i taget här, verkligen. Det här är ju riktigt förödande.
Det är ganska omöjligt att spela det här faktiskt. Ja, alltså fixa mat, det kan man ju glömma nästan. Lite grann, ja. Du kan ju inte ha någon alltså någon djurfarm överhuvudtaget. Ja, du fick ju en mat. Ja, det fick jag ju, men jag vart inte mätt så jag är fortfarande jätteskadad. Jag tror jag tar vatten för att om jag får en TNT på mig, då kan jag ställa mig i vatten typ va? Nej, du tar fortfarande lika mycket skada. Det gör jag, vad kul vi ska ha det. Ja, precis. Jag vet inte om... Jävlar vad TNT är! Jag vet inte om sköld hjälper. Det gör det. Gör det då. Så något sånt skulle man kunna fixa. Så nu använder jag alla mina hjärnare till en hink. Så är det bra. Hade det inte varit kul att åka båt? Jo! Ja! Vi åker båt softies. Det är jättebra. Smart. Ja, tack. Alltså ibland har du så brighta idéer. Så man bara tänker att gud, vad smart han är. Ja, men det där var nog en sån riktig skörbjugg jag fick till där. Ja, skörbjugg. Jag såg ett hav här och tänkte, där vill jag segla. Ja, då ska vi se om vi får något TNT i arslet nu då. Ja, det är nog risk för det. Här var det massa får. Jävlar vad TNT det var där! Ja. Det var en hel del. Nej! I blew up! Det gör ingenting, vänta. Lever du? Aha! Hej! Du sprang hit helt själv! Ja, det gjorde jag faktiskt. Här är mina grejer. Får du kött? Ligger får kött. Herregud. Alltså, vilket... Jag har ett hål de gjorde här. Ja, det var... väldigt många där. Det är en gris som kastar TNT, bara så du vet. Aha. Jävlar, vilket hål! Du fick en båt. Ja, det fick jag faktiskt. Då ska vi ta och åka lite butt då. Ja, se om det kan hända något kul. Ja, ja men det tror jag. Kom delfin och bara simmar i kapp oss och kastar. Det var några här, såg jag. Jäklar! Damn! Helskotta vad många det var. Nu kommer du också FM. Jäklar! Titta bakom oss här. Oj, fasen, vi skulle ju hitta en Guardian Tempel. Det hade varit kul. Skulle du simma in där då? Ja, men då är ju så jäkla många där, tänkte jag. Tittar vi i det gamla tricket som man tittar under vattnet här. Ja, du kör den. Ja. Här var en portal. Hej, Squidden! Hej, hej! Hej, Squid! Hej! Det här borde vara ganska safe ändå, för de kan ju inte kasta upp TNT här. Nej, precis. Det är rätt skönt faktiskt. Vad jobbiga gastar måste vara, för de borde skjuta och kasta TNT. Ja, jag tänker mig att creepers är ju jobbiga också. Ja, det blir ju dubbelspräng. På sitt lilla sätt. Jaha! Dubbelspräng! Dubbelspräng! Det är guldblock här! Nej, jag har inte heller tyvärr. Nej. Vad var det i kistan? Guld chestplate och guldspade. Och flint. Och en obsidian. Kan vi bygga igen här faktiskt? Ja. Så. Saknas det bara två, tre saknas det. Start. Du har ju hink. Ja, i och för sig. Fast kan vi tända den? Nej, vi har ingen järn. Nej. Det går ju att elda på en träbit, men det tar ju så jäkla tid. Ja, vad fint du glänser. Ja, kolla nu då. Åh, vad fint du glänser! Glänser jag fint nu? Aj, jäkligt fint! Har du en träbit? En logg? Ja. Åh! Så jävla bra. Gatsigt. Kolla. Åh. Kolla! Am! Jäklar! Am! Och jäglar! Jäglar, vad gott! Jag har faktiskt en fårkött här jag kan elda upp i den här. Ja, och det där var jättebra mat! Ja, nu lite är... bättre än en rått. Helt totalt mätt är jag nu. Det är skönt! Så! Nice! Där då. Men det var fan... Ska vi bo här nu eller? Jag hade samplings på mig. Är det där då? Är det där?
Vad är det där? Vi och Krushisha! Kommer! Kommer mig! Kom nu drar vi! Nu drar vi härifrån! Ja, det har varit lite farligt här på en gång. Vad lugnt och skönt det var ett tag. Ja, lite tag. Fast jag tror det var koraller här, men det var det inte. Nej. För där är det ju jättemycket fiskar. Ska vi bara testa hur det är att vara på natten någonstans? Ja. Vi kan klättra upp här på toppen. Så får vi se hur det känns. Att vara på toppen. Ja, precis. Jag tror det kommer kännas bra. Jag har aldrig känt hur det är att vara på toppen. Nej, det får vi ju se nu. Om det kan... Jag tror vi får vara ihop så här. Så att de kan spåna. Ja. Kom då! Jag tror den här ön inte är tillräckligt stor för oss två. Nej. Jag tror att den här ön inte spånar så mycket. Nej. Eller? Jo. Det fiskar va? Ja, det... Nej, det är creeper där nere, jag vill titta på. Ja, det är det. Nu, här är det mobs. Nu jävlar. Zombies och skit här. De mördar varandra. Ja, det gör de. Det kändes som att spindeln kastade 4 TNT åt gången. Jag tror den gjorde det. Den har ju 8 armar. Men alltså, de dödar ju bara sig själva. Ja, det gör de. De har ju inget aim. Nej. Det blir bara stort hål här. Ja. Det här var ju lite spännande. En öken måste ju nästan vara roligast på natten. Ja, det är helt platt och så, ja. Ja, det spånar ju så jäkla mycket där. Ser du flyger ut TNT från bergssidan liksom. Ja, det är creeper som är på väg mot mig här. Ja. Det blir inte mycket kvar av den här ön. Det här känns som någon sorts endgame. Ja, precis. Världen har blivit korrupt nu när vi har dödat draken. Ja. Den måste ju vara jobbig. Tror du den kastar hela tiden? Jag tror jag. Fan. Kan vi inte kolla det? Jo, vi kan dra in i creative och så kan vi göra... Jag får portal. Inte. Nej, just det. Du måste vara upp softis. Ja. Ska vi se, vi kan väl göra den här upp bra. Klonk, klonk, klonk. Klonk, klonk, klonk. Klonk, klonk, klonk. Klonk, klonk, klonk. All right, let's go! Och här är alla Endermen. Just det! Tänkte jag inte ens på. Just det, alla ska exulta här. Ja. Om jag ser draken kastar TNT då. Alltså, gud vad högt det var. Nej, draken gör det inte då. Jo, det gjorde den massor! Det gjorde den fan i mig! Jävla vad den kissade TNT! Det var inte lite då. Nej. Det är 20 åt gången. Ja. Och se hur den blir när den kommer ner och landar. Undrar om den spränger sig själv då. Ja, just det. Ska vi förstöra de här grejerna då? Ja, det landar den inte först man har gjort det. Nej. Det här var ju roligt. Men det är kul att experimentera. Ja, det är det. Så då. Kom ner och landa med din mother trucker. Den borde ju spränga sig själv nu. Det är kommer nu. Hej då livet. Jäklar. Hej då livet. Vilket hål. Den där var ju fasen extrem. Det var jättekult. Jag vill att den ska landa igen. Ja, nu får komma tillbaka. Tänk dig den här tillsammans med de här andra TNT:erna som vi lekte med en annan video. Ja, och gärna ihop med modden från förra videon när den har chans. Ja. Hur fan vad svårt. Kommer landa då, fula fan! Man var tvungen att vara rätt nära för att den skulle kasta. Ja. Men man kan vara här nedanför va? Den behöver liksom bara se en... Ja, i en range runt och inte neråt. Det här är ju fan omöjligt. Det smäller till så jäkla hårt för att alla tänds ju samtidigt när den där kastar. Ja. Damn. Jag vill att den ska landa igen. Nu. Det var så roligt då. Det är så jävla mycket TNT.
Ja, ja det är det! Har du inte sänkt volymen? Nej. Nej. Nej, det gör man ju inte. Nej, nej för fan. Det är skithögt. Det kommer bara ett stort hål rätt ner i skjortablänget här sen. Men jag tror vi vet vad som händer. Den kommer skjuta sig själv. Det är bara man måste vänta lite. Ja, det är exakt det som kommer att hända. Ja, precis. Vi vet ju hur det ser ut. Så tack så mycket för att ni kikade på det här. Ha det bra allihopa. Hörs imorgon. Hej då. Hej då.